Hej! Idag sänder vi live utanför riksdagen och här står jag med Katarina Brännström, riksdagsledamot från Kronoberg som ni känner sedan tidigare. Du har ju suttit i riksdagen nu sedan 2006 och du har gjort en lång resa i riksdagen. Kan du berätta lite om? Ja, det är snart 3 mandatperioder som har varit helt fantastiska. Alla åren kan jag väl säga. Men de första 8, som jag brukar kalla de gyllene åren, det var ju när vi hade makten. Och vi hade en moderat statsminister. Det var väldigt, väldigt häftigt. Mm. Och det vi gjorde för Sverige då, det har ju liksom har förändrat Sverige för all framtid kanske. Mm. Och det är ju för häftigt att få ha varit med om det. Mm. Att sitta och göra det, trycka på knappen för vissa sådana beslut. Ja. Mm. Vad skulle du säga är den stora skillnaden som riksdagsledamot att vara med i när man styr och majoritet och som nu då man är i opposition? Väldigt stor skillnad är det ju. Nu hade vi ju förmånen att ha egen majoritet. Mm. Det är ju inte alla som kommer ihåg, men det hade vi ju de första 4 åren mellan 2006 och 2010. Då kunde vi ju i princip bestämma vad vi ville. Det gick vi igenom i kammaren. Nu har vi ju ett helt annat parlamentariskt läge. Vi har fått in ett nytt parti, vilket gör att oavsett vilken regeringsfärg det är, så är det ju svårt för en regering att få igenom det de ska. Ja. Men det vi som opposition kan göra, man kan ju vara där och hacka och plåga dem och ställa interpellationer och kritisera de, som vi tycker då, dåliga förslag som de försöker genomföra. Och då så fäller vi ju dem, där de inte får igenom sin politik. Mm. Och det ska man ju inte hyckla, utan det handlar ju då om att alliansen får stöd av Sverigedemokraterna. Mm. Annars kan det inte hända. Nej. Likaväl som Sverigedemokraterna stödjer regeringen så de får igenom sina förslag. Mm. Det är ju egentligen för få som vågar berätta det. Mm. Men SD har en nyckelroll i riksdagen. Mm. Mm. När du kom in första gången i riksdagen 2006, vilket utskott satt du i då? Och vad var liksom dina... Ja, jag trodde att jag skulle vara väldigt intresserad av justitiefrågor. Ja. Lagordning och sådana saker. Så att jag valde och hamnade i civilutskottet, som har hand om egentligen allting som inte har med kriminalitet att göra. Äktenskapslagen som vi ändrade så att homosexuella fick gifta sig var ju ett sånt ärende. Men det jag fick ansvar då för konsumentfrågorna, och då tänkte man, men det lät ju lite gulligt så, men det var jätteintressant. Ja. Alltså konsumentfrågor, det är ju allt vi gör nästan hela tiden. Mm. Så det gjorde jag första mandatperioden. Men så kom jag på att, nej men det här med jobben, det sa vi ju hela tiden. Mm. Det ska löna sig att arbeta och jobben är det viktigaste. Då kände jag, nej jag vill sitta i arbetsmarknadsutskottet. Ja. Och då hade jag turen att få göra det. Thomas Tobé ringde mig och frågade, vill du sitta med mig i arbetsmarknadsutskottet? Ja. Och det ville jag absolut. Mm. Så där satt jag 7 år. Ja. Innan jag då i fjol blev tillfrågad om att ta äldrefrågorna i partiet. Och då byter du utskott då också? Då byter man utskott, för de ligger då i socialutskottet. Ja. Så där sitter jag nu. Och det har ju varit en jättestor omvälvning. För de sista åren kanske i arbetsmarknadsutskottet kör man lite på rutin. De kunde man ju de frågorna utan och innan. Nu har jag fått lära om. Ja. Och framför allt det jag har gjort, det är att vara ute och träffa så många människor. Mm. Hela vintern så ägnade jag åt att resa runt på seniormässor, som har blivit något väldigt stort i Sverige. Varje större stad med lite aktning har en seniormässa någon gång. Mm. Växjö har det också. Växjö har det också. Jag var där också. Mm. Där bland annat Moderaterna var jätteduktiga. Mm. Men då får man träffa människor i verkligheten. Och det kan man säga om människor som har passerat 65. De är väldigt raka och ärliga med vad de tycker. Mm. De hycklar inte. Nej. Det var en liten sån wake up call för mig. Mm. Att folk var ganska kritiska. Sa liksom vad de tyckte vi gjorde fel. Eller vad som var fel i det svenska samhället. Vilket var väldigt, väldigt nyttigt. Ja. Vad är det för saker som den kategorin tycker är fel? Alltså, eller vad är det som man vill förändra? Om man säger att man är 65 plus i Sverige då, vad oroar man sig för och vad har man för synpunkter? För det är faktiskt lite skillnad. För om du är 65 plus upp till 75 drygt så är de flesta människor både pigga, friska, fräscha, spelar golf, reser, passar sina barn och allt vad man nu gör. Men för varje år man blir äldre så märker man att folk blir lite mer oroade för hur blir det för mig den dagen jag inte kan klara mig. Mm. Om jag skulle bli dement eller av andra skäl inte kunna bo kvar hemma, får jag den hjälp jag behöver? Mm.
För det matar ju många med att vi blir allt fler som blir så mycket äldre. Och kommer liksom välfärden att räcka till? Ja. Det är en väldigt orosfråga. Mm. Men sen är det ju väldigt mycket det att den äldre gruppen, som ju faktiskt är 25% av svenska befolkningen, inte känner sig respekterade och lyssnade på. De finns inte med i alla sammanhang. Nej. Så att, det är ju ett skäl till varför jag har sagt att jag vill kandidera om igen. Ja, jag är ju själv 67 år och fyller 68 i februari. Att vara en röst för dem som har lite fler år på nacken och har varit med, tror jag att vi behöver bli några fler som faktiskt uppmärksammar det. Ja. Om vi skulle prata om vårt partis politik kring de här frågorna, till exempel med, ja, med välfärden för de äldre och så, vad har vi för lösningar på de här frågorna? Ja, det är ju en jättestor utmaning även för vårt parti. Men det vi lyfter fram väldigt mycket, det är ju det vi tycker att den här regeringen också brister. Det är ju sjukvården, hur den fungerar när man blir riktigt gammal och kanske har många sjukdomar. Att man slussas runt, att man hamnar mitt emellan ibland. Mm. Kommun och landsting samarbetar inte alltid perfekt. Man hamnar mellan olika avdelningar för att man har olika krämpor. Att ha en sammanhållen linje i vården och att du ska ha hjälp ifrån en person som stöttar dig så att du inte själv när du är som svagast ska försöka klara det själv. Det har vi lagt väldigt mycket krut på. Men också det att det ska finnas olika typer av äldreboenden. Man kan behöva i olika faser i livet. Ja. Ibland kanske bara att kunna få bo kvar hemma. Ja, precis. Men sen kanske bara att känna att det finns en viss trygghet där jag bor. Mm. Jag är inte ensam. Och det har vi också sagt att det måste stimuleras. Det är många fler äldreboenden. Ja. Lägenheter av olika servicegrad. Ja, precis. För det jag tror att vi som är lite yngre än dig, att man har en lite romantisk bild av hur det är att bli äldre och kanske det som man säger, man hamnar på ålderdomshemmet. Mm. Att man hamnar där tillsammans med alla sina kompisar och så ska man gå och lyssna lite på musik och så kommer man gå och äta ihop. Och riktigt så ser det ju inte ut idag. Nej, men jag tror ju att när kanske både du och jag kommer i det läget så kommer vi ställa rätt mycket krav. För lika olika som vi är när vi är unga, lika olika även när vi blir äldre. Och vi menar ju att vi måste ha en äldreomsorg utifrån varje enskild människas behov och önskemål. Mm. Där man som människa får bestämma mer över sitt liv. Och då kanske jag vill bo på ett ställe där det är likasinnade människor. Eller jag vill bo hemma i mitt eget hem tills jag inte lever längre. Nej. Det där måste ju få vara varje människas eget val. Men det är klart att det här är också någonting som kommer att kosta väldigt mycket pengar. Mm. Och det måste vi vara medvetna om att det här är en stor utmaning för vilket samhälle vi än väljer och vilken regering som än styr. Ja. Jag har ju, mina föräldrar är i 70-årsåldern och om man pratar digitalisering och att allt går väldigt fort så är ju, känner jag att de är inte riktigt med på det tåget. Nej. Jag vet inte, hur upplever du det när du är ute och träffar folk Nej. På mässor och så? Det alltså, är finns nog det någon... inte alla som är Nej. Det och man är lite rädd för det här med, man tänker, åh, ska det komma robotar i vården och jag vill ju ha en människa som kommer hem till mig. Men det kan jag säga, för det har jag lärt mig väldigt mycket bara på det senaste året, att det här med ny teknik och digitalisering, att vi via telefonen kan egentligen bli övervakade på det sättet så att vi känner oss trygga. Mm. Inte övervakade att det sitter någon och ser på oss, utan att det kan gå en signal om jag råkar ramla eller någonting annat. Ja. Det började så enkelt med de här trygghetslarmen för ett antal år sedan. Precis. Den utvecklingen kommer bara gå vidare. Mm. Att vi kommer ta... använda ny teknik på ett sätt som gör att vi alla kommer tycka att det är helt självklart. Men det är en kunskapsfråga och det gäller att informera. Ja, men verkligen. Jag gissar att du kommer fortsätta med det här, alltså ut och träffa folk hela, det är väl ett år till valet. Lite mindre. Jag kan säga det, eftersom jag kommer från näringslivet och en säljande människa, så kan jag säga att det här var ute och träffa människor. Mm. Det är det roligaste i det här jobbet. Att lyssna in, att få ett samtal. Men också att berätta om vår politik och våra idéer. Ja. Varför ska man rösta på Moderaterna och inte något annat parti? Ja. Det kommer bli en härlig utmaning. Ja, verkligen. Innan vi började sändningen så pratade vi lite grann om hur arbetssituationen i riksdagen har ändrats de senaste åren. Kan du berätta lite om det?
Ja, alltså rent säkerhetsmässigt så märker vi ju väldigt stor skillnad. Förr kunde vi nästan knalla rakt in. Jag kunde ta in vilka gäster jag ville. Mm. Nu är det ju, det har ju ni fått uppleva som kom hit som gäster, att det är ju en säkerhetskontroll motsvarande som man har på flygplatser. Vi måste anmäla, vi måste själva ha på oss våra brickor hela tiden. Det känns skönt att det har blivit så tryggt på ett sätt, samtidigt som man kan beklaga att det är nödvändigt att det behövs. Ja. Men så ser ju världen tyvärr ut. Och vi ser väldigt många fler vakter i riksdagen av olika slag. Mm. En del är beväpnade, en del är det inte. Mm. Men det tror jag också man måste vänja sig vid. Mm. Och då ska man också lägga till att även om det blir mer säkerhet och mer vakter, så kan ju vi ändå stå här i trädgården framför riksdagshuset och spela in. Så att vi har ju ändå ett fantastiskt öppet samhälle. Det är verkligen. Det måste man ju säga. Det finns ju en tillgång, och även som vanlig allmänhet så kan man ju göra besök i riksdagen, och det uppmanar jag alla att göra. Det här huset tillhör ju oss alla. Ja, precis. Och det är fantastiskt. Mm. Och så, det är fantastiskt roligt att få vara här. Ja, det är en fin miljö. Ja, precis. Innan vi avslutar, vi ska snart gå på lunch, så en onsdag eftermiddag i riksdagen som du har framför dig nu, vad händer då? Onsdag är en sån här mellandag i veckan då man lägger in väldigt mycket externa grejer. Åker på något studiebesök, tar emot människor, för det finns ju väldigt många som vill träffa oss. Själv så skulle jag haft ett möte klockan 11 idag med seniorer från Stockholms län. Det blev uppskjutet, men sen i eftermiddag så har vi också kommittémöten, som vi kallar det. Då träffas vi internt, vi moderater som jobbar i samma utskott, och lägger upp våra planer på hur vi ska göra. Det är ju också en viktig del, hur vi lägger upp vårt arbete, det moderata arbetet. Ja. Och sen klockan 4 så är det votering. Varje vecka klockan 4, varje torsdag klockan 4. Ja. Så det finns några fasta hållpunkter i hela veckan. Ja. Vi tänker att vi återkommer i eftermiddag inför voteringen och ser lite vad det kommer handla om och sådär. Ja, trevligt. Så att vi tackar för oss så länge, och sen så ses vi i eftermiddag. Tack så mycket. Katrin. Tack, Andreas.